Var tredje vecka dödas en kvinna av sin partner, misshandlad till döds. Varje dag utsätts kvinnor för hot, våld, sexuella trakasserier, misshandel. Och länge har de varit tysta. Men till den som kränker, verbalt eller med handfast våld, har vi bara en sak att säga. Det är slut med den tystnaden nu. MeToo-upproret började i den bransch jag befinner mig i. Men, skulle det visa sig, ingen bransch, vare sig här i Sverige eller utomlands, var befriad från kvinnor som alla fått bita ihop, stå ut, balansera stämningen i rummet, ta skit utan att våga säga något, rädda för konsekvenser. Under MeToo så öppnade många kvinnor upp om sina länge gömda berättelser. Efter år av skuld och skam. Skuld som inte varit vår att bära överhuvudtaget. Äntligen bröts tystnaden. För tro inte att vi inte ser. Vi ser er som kränker. Verbalt eller med handfast våld. Vi ser er och vi tvekar inte längre inför att berätta. Aldrig mer tänker vi låta någon komma undan med ett kvinnokränkande beteende. Vi står upp för varandra. För en bättre värld framåt. Både för män och kvinnor. Pojkar och flickor. Vi säger ifrån. Vi är starka. Och vi ser. Jag ser.